vilken biljett passar dig. Med reskassa får du mellan 20-40% rabatt på alla dina resor jämfört med kontantbiljett. Du laddar kortet med minst 100 kronor på mina sidor på jlt.se. Du kan även köpa och ladda kort på våra fasta försäljningsställen. Om du vill ladda kortet direkt ombord på bussen eller tåget tillkommer 30 kronor i avgift. Reskassa går även att kombinera med duo- och familjebiljett. Om ni exempelvis är två vuxna så kan ni köpa en duobiljett tillsammans. Då blir det ännu billigare. Med familjebiljetten kan upp till 5 personer åka på samma biljett. Fråga din busschaufför hur det funkar. Det går även bra att betala kontant för duo- och familjebiljett. Reser du ofta med länstrafiken så kan periodkort vara extra gynnsamt. Ett periodkort gäller i 30 dagar i följd eller i 20 dagar som kan spridas ut på 60 dagar. Med 365-dagarskortet åker du hur mycket du vill i ett helt år. För mer information om periodkort, reskassa, duo och familjebiljett, gå in på jlt.se. Vi ses ombord. Trevlig resa!